glasögonen. Jag tror det är lite tidigt. Där ska vi gå. Det har kommit in två svar på kontaktannonsen. Rickard söker fru. Det ena är 68-årig änka som gärna vill uppleva en ung pojke. Det andra är en flicka som frågar, vad är en traktor? Ingen av dem är godkända. Här kommer han, färdig med, färdig bra, färdig har tagit över det här nu. Färdig ligger före. Han går rätt färdig. Det där färdig var min styrka. Rickard jobbar. Det färdig är första. Färdig kastar. Rickard kastar. Nu ska vi se. Där. I de här lägena är de här två